Niye buraya ne düşürüm? Ben yine kirof bana kalır. Bir drop per. Onu oraya bir drop et. Al. Ben yapmam böyle. Al. Allah kör. Yat o droptu. Ne bak bak bak. Doğru pat. Defense şeyler. Kavga. Gel. Evet abi. Kime daha bu maç? Maç var mı yeterli? Tamam fight biraz bunu al. Aa. Ligin egg launcher herhalde. Skill level ya o. Var. Det är till dropp här. Nej, de är här inne. Han dör nu. Droppade det. Roger! En skala. Ja, jag dör. Jag fick en. Finns det inga meds? Oj, just det, jag hade. Nej, jag tar med shielden. Och jag har medkit. Ja, bra, bra. Ligger shield där också. Jag kan hämta kylen. Okej. Var sex kvar. Två andra lag. Ja, ett lag är där framme, Nordis. De springer över något på husen. Okej. Det kan bygga. Ja, jag ser. Jag ser. Ah, det var lite. Det andra laget är inte vad det. Mm. Vad fan? Jag är bakom oss. Bakom oss, ja. Jag träffar nu. Och en av dem är ett skott, en av dem är ett skott. Han som är där ett skott. Bra på mig. Bra. En knockout. Bygg tak. Gör tak! Jag har gjort det. Du har large på dig. Titta. Jäklar! Nej, de drar ner varann grej. Det är bara ett lopp av dem. Ja, det är de två där bak. De är roliga.
här är de. De är borta på fort. Vad sa du? Det är fort där borta. Knock igen! Bra Fabbe! Jag tror han kommer att revive honom. Ja, det är tror jag. Ja. Donkey. Han är låg, tror jag. Kungir Fabbe! 15 kill! Da, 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 da. Sing, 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 sing. Ha! I didn't catch it. Ah. En kommer upp. Det är två stycken som... Oh, han är inte uppe med den här fattningen. Det var bra. Kom inte. Alltså vad fan han... Oh my... Han är inte... Fick du ja. Donke! Jag gick inte bygga den. Oh. Han var på väg att dricka sin kyl. Och bara nej! Så var det. Åh oh, Fabbe, det kommer några. Till vårt hus? Mm. De är på taket typ. Ja. Oh. Är de där? De är på taket, ja. Åh, Fabbe! Vad råttor! Så är två stars. Vi kan gå över till tvillingen som är typ som någon vattnet. Ellen, det är ingen kyl på taket. Vi tar de här tvillingen först. Eller vilket tar vi? Ja, vi tar tvillingen först. Oj, jag dör. Varför? Jag tog falling damage. Nej. Åh. Oh. Ja, ah, shielden är kvar ändå så det är lugnt. Mm. Jag har inte fått klockan så nu kommer jag. Jag hade bara tre liv mer innan ändå. Det kommer någon. Ingen dag. Ja. We're dead. Kom. Jag kommer nerifrån eller? Mm, tar det också. Mycket. Det är dina granater. Nej. Inte. Mycket. Wow, och jag behöver shotgunskott. Okej. Ska vi gå på den kylen på L? Ja. Ja, vi kan gå på. Någon är med mig, Fabbe. Vad är du? Okej. Har du mig på ditt tak? Ser han dig? Nu gör det roligt. Nej, han såg mig. Jag vet inte var han tog vägen nu. Han var på ditt hörn och på den ner någonstans. Nu tar vi den.
Jag tar B. Jag var ensam. Jag tar slurken. En slurk. Ja, gör det. Då går jag upp och tar kylen. Ja. Oh. Tror du var på berget. Ja, det är på berget. Syd, väst, syd. Ja. Ja, vi ska skita an eller? Ja. Ska vi gå in i fiskan? Eller vad ska jag göra? Ja, det kan jag. Jäklar, kul. Oh jäklar, det är folk bakom mig. Vad fan? Jag går in nu. Ja. Folk är norr. Nordist typ. Ser du då? Ja. Det här fick den. Ja. Det är väldigt lite fart. Jag orkar inte alltså. Och där. Åh, jag står där. Fuck, jag skickar. Kolla. Jag träffar han. Vem? Från nordväst där. Ja, de har skott mot. Gud. Åh, så fan, men vi skadar dem då. De är till höger om dem. Ja. Det var 23, tre gånger. Några kommer till oss, Fabbe. Norspad. Nej, de byggde massa. Eller var det du som byggde? Ja, jag byggde lite, men det... Att kolla, det är någonstans snarspad. Den här blir... Vad fan kan de snarspad med? Syd. Oh my gosh. Så hur är det? Jag vågar inte dricka mer så. Nej, jag förstår det. Jag snipar inifrån nu. Ja, jag med. Hur mycket snipe ska ta du? Jag har ganska mycket. Vill du ha? Ja, kort. Jag inte. Hur? Nej! Du träffar va? Nej. What? Du ser ut som... Kan vi stanna med där? Jävla kuk så gör jag. Jag har minus. Jag har också minus. Ska vi gå över till Ella? Ja. Ja.
Yes! Jag fick en med en trap, Fabbe! Va? Va? Eliminate, alltså där nere... Det jag satt upp... Där han var på taket typ, och du och vi var på varsin sida typ. Sick man. Okej, okay. If I see these... Nej, de är uppe på största taket. De är på största taket. Jag kan väl byta. Nej, Donald Trump. Som inte ser bilen. Jag är dittar när det är det. Nej, ingen bygger med mig. Nej. Hoppa nu. Kom fram, baka mig. Jag måste med upp lite bara. Jag har en för... Akta, akta! Har du det? Jag har en launch för, sluta av mig tycker jag. Det tycker jag alltså. Akta så inte det är saker ovanför. Så, kung du får bo. Okej, jag hörde det här berget. Oh shit. Vi dödar nu. Vi är stendöda. Inget att bygga med alltså. Inget. Jag har bara lite trä alltså. Jag har knockat en. Åh, han är i luften! Han är kommit upp knoppar nu. Åh! Åh! Vad gud du är det inte! Vi är två. Inget att bygga med och jag fast en massa grejer. De har massa grejer. Vi har fått den in så här typ. Ja, står den. I need materials. Gill du snäpp? Han hade tre trä. Jag har inga material för fan. Jag kan ge dig lite. De kommer nu. Eller de byggde lite. Jag kan köpa en Larsberg. Kom här, Fabbe. Vad fan är det? Vart är de? Det är två mot en. Jag tror jag. Droppa lite röd. Droppa lite. Ja, just det. Så nu har vi... Jag är inne med. Så nu får vi vara försiktig. Här. Minuskytt. Här ligger en massa saker. Fick du något nu? Ja, lite bandage. Jag ser dem. Men du får tugga åt mig. Träffa två gånger. Träffa A headshot, han är jättelig och låg. Han har ingen skydd kvar. Där nere. Ser jag inte ens nu. Men jag är busken. Nej. Jag ska faktiskt snipa. Hej. Åh! Oh. Vart är han? Han sparar en vänster, han är vid granen där uppe. Bakom, aha. Vi kan gå närmare. Nu kör vi till... Ja, där. Han är jag hoppar där då. Back to back ticket wins. Jag lovar att få vi kvar. Jag har fixat det.